Maximilian hade bestämt sig. Vi ska gå lågt på Torro. Vi ska trycka Torro mot benen. Vi ska trycka mot kanten. Och sen ska allting över kanten och allt ska ner. Riktigt sköna 5 poäng för Maximilian. Precis vad han behövde. Ja, nu är du nöjd, va? Äntligen fick jag använda mina muskler. Fan, ni bara killas lite här ju. Nej, jag menar inte illa så, men fan vad gött. Ja, det kändes skönt, eller hur? Ja. Eller hur? Ja, för fan. Jag får ju ofta, grattis. Jag måste säga, jag får ju ofta höra från utmanare här att det är så mycket tuffare att vara med i gladiatorerna än vad man tror när man sitter och tittar på det i tv-soffan. Och känner du att du vill mäta dina krafter och hur det är jämfört med till exempel Toro, gå in på utmanareredo.se och anta hans utmaning där. Spring ut och fira dina poäng där.